12-19 skriver enklaste form. Så gör vi så. Jag ska göra precis som jag har gjort med 12-18. Lite utförligt på det sättet. Så har vi 4H. Och där med H upphöjt 2. Dividerat med H. Så har vi 4 multiplicerat med H. Och där med H multiplicerat med H. Dividerat med H. H är gemensam faktor, inte n, det är H. Så H multiplicerar med, har vi 4 adderar med H. Dividerar med H. Så har vi 4 plus H, dividerar med. Dividerar, det blir bara, förlåt. Det finns ingen dividerat med. 4 plus H bara är svaret. 4 plus H. Hitta B. 3H. Dividerat med 3H plus X. Den här kan ni inte göra mer. Det är fel att göra så här. 3H dividerat med 3H. Så får vi 1. Dividerat med 1. Plus x. Den här är fel. Det är fel. Ni kan inte dividera den med den. Ni kan bara dividera när ni har multiplikation emellan som jag gör det här. Okej, 12 och 18. Kolla en gång till. Det här är varning, varning, varning för er. Ni kan inte förkorta den. Eller förenkla den. Okej. C. H dividerat med 2xh. Adderas med H upphöjt till 2. Så har vi H. Multiplicerar med 1 kan jag kanske säga där. Och så har vi 2XH. Adderas med H. Multiplicerar med H. Så har vi här. H multiplicerar med 1. Den här är H som är gemensam faktor. Så har vi 2X. Adderas med H. Så ser vi att den här och den där blir 1. Så har jag 1 dividerat med 2x är där med h. Den här är parentes där. Ska vi titta på d. Så har vi 2h upphöjt till 2. Subtraherar med 4h. Dividerat med 3h. Subtraherar med 6. Så har vi 2h multiplicerar med h. Så tar jag 2h. 2 multiplicerar med 2h. Dividerar med 2. Multiplicerar med 3. Förlåt. Så är det 3. Inte 2. 3 multiplicerar med h. Så tar jag med 3 multiplicerar med 2. Så har vi H här. 3H här. Är det bara med 6? Ha? Ska vi se om vi blir. Jag tror det går inte. 2H. För 2H. Ah, just det, det går. Förlåt. H minus 2. H minus 2. 2H är utanför parentesen. Det är gemensam faktor. Så har vi 3. Och sen multiplicerar med H minus 2. Alltså 3 utanför parentes. I parentes. Vad blir det? Förlåt. Det är jag som lite förvirrad i början. 2H dividerar med 3 istället. Den här blir 1. Alltså hela den där H minus 2.